Hej mina vänner och välkommen till... Au! Välkommen till Cadence of Hyrule här på kanalen med Stärsikta. Jag som är Danne. Och idag ska vi gå och ta oss in till Hyrule Castle och se om vi kan ta oss an Octavio. Det blir väldigt spännande måste jag säga. Ooh, hemligheter. Ja, men först för lite hemligheter med Danne. Hemligheter med Danne. All right. Jag blir så nervös när det händer hela tiden, men jag gillar alla skatterna här. Det är ett roligt skattsystem, liksom. Det är att det är helt random. I like it. Bonk. Ow. Okej, okay, hör du? Nej. I missed the beat. Gillar inte. Okej. Okay. Bonk. Ow. Ice rod. Got him. Tack för den. Oh. Jag ramlade ner. Åh, oh, nej. Åh. Oh. Åh, nej. Hurts Envy med attack. Okej. Sjukt värt det. Right, vi gör det. För det här är nog vägen in till Hyrule, tror jag. Eller till Hyrule Castle här i alla fall. Så vi chansar lite grann. Och den till en till sån där, så det är bra. Vi behöver det heal. Au. Got him. Yay! Alright, come on Hyrule Castle. Ska visa den som bestämmer. Ah! Yes, jag vill bara trycka mot den. Då så, jag blev lite osäker. Yay! Hyrule Castle. Aj. Okej. Där är en trappa i alla fall, så vi kan ta den kanske. Nu struntar jag med den gubben, tänker jag. Nej. Ni får vara sur på mig om ni vill. Men jag vill inte... Det ger mig ingenting att döda er. Farväl! Vad är det här då? But why? Okej, okay. Ja, whatever. Vi går in hit. Åh, du bytte karaktärer. Nu måste vara försiktig vad som händer när du trycker på knapparna. Ibland så byter karaktärer så kanske det är det som är bäst i rummet. Wait, what? Jaha, så man ska vara Link i det här rummet. Eller för att komma in hit. Och där ska man vara Zelda. Åh, smart. Åh, hej. Det kommer förbi en person i lila hår som söv ner kungen och sa att det var för det bästa. Och jag tror inte riktigt det. Okej. Okay. Bu, bu, bu. Bu, bu, bu. Easy. Du, du, di, di, du. Sälla lullaby. Det är därför man måste sälla, jag förstår. Kom an kungen, vakna! Vad sov jag? Ja, du väckte mig. Åh, vilken jobbig dröm jag hade. Zelda, vad hände när jag sov? Ja, jag förstår. Åh, i massa generationer har vi haft specialvapen i vår familj. Åh, vi måste stoppa Octavio. Gör den här grejen. Jag brukar se att ljuset blir konstigt ibland. Octavio sänger med eldbollar och grejer, det är jättekonstigt. Nej, det går inte att kolla. Okej. Okay. What? Wait, what? Ska han skjuta tillbaka dem kanske? Eller va? Vad ska jag göra här nere? Jaha, så nu gör bara Lila illa mig. Okej. Men kan jag inte bara skjuta på dem? Det kan jag. Det kan jag göra. Okej. Bank. Nej. Okej. Vad händer? Okej. Okej. Okej.
Så hur kommer jag åt den där på andra sidan nu då? Vi ska springa. Nope. Ah, han kan reflektera den. Ah, jag har ingen på riktigt. Jag har ingen stav idag. Okej. Okay. Jag ska tänka på det förut kanske. Tusan. Åh, vad ska jag skjuta? Jag har inte skjuta. Au. Men Link kanske kan... Åh, nej. Link kanske kan dutta tillbaka. Men det går inte. Åh, kom igen. Kan man skjuta med den där kanske då? Mm. Är det tillbaka nu allting? Nope. Nu så. Song. Bonk. Ah, fantastiskt. Okej, okay, bra. Så. Vad ska jag göra här? Ah! Så kan man kasta över den där. Ska vi se, kan man... Och så når man den där. Ajajaja. Kanske skjuter den nerifrån också i och för sig, men... Royal Rapier. Ooh. When launched in two spaces away, it deals extra damage. Jaså. Det var en trevlig liten treasure. Vad dryg kom åt. Kanske man ner härifrån i alla fall. Det kunde jag. Ja, men då så. Vilken dryg treasure att göra. Ja. Nu har vi en Royal Rapier. Ja, det var ju coolt. Det var mycket svårare än vad jag ville erkänna. Det var riktigt svårt för mig. Alltså, gissa sig bara. Kan jag tända den? Kan jag inte tända den där? What? Får inte komma in här? What? Ah, vi kanske måste göra någonting annat då? Kan jag inte komma över här? Åh, det kunde vi. Men jag har ingen fackla! Kan man tända med eld? Det kan man. Med bomber, det kan man göra. Awesome sauce. Då så. Dig through walls. Nej, jag tar den där. Jag gillar med den. Så här. Awesome. Jag måste hitta fackla alltså. Okej. Alright. A little map. Nice. Nej. Ja, okej. Den tog mig. Alright. Tack. Ta med skorna. Tackar. De går fort. De försvinner så snabbt skorna har jag märkt. Au. Okej. Kan jag komma in? Nice. Tycker inte förtjust i de här alltså. Efter det förra rummet så var de definitivt inte förtjust i de här gubbarna. Vad så dryga. Au. Förstör bara allt jag har. Åh nej. Au. Har jag en heal längre? Jag har ingen heal längre. Åh nej. Yeah. All right. Det är lugnt. Vi kör bara. Okej. Au. Det är lugnt. Okej, det är lugnt. Det är lugnt. Jag var nervös. För jag fick ju beats också, jag blev så nervös. Det är lugnt. Vad hittat? Hemligheter? Inga hemligheter, nej okej. Det verkar vara ett gult rum, jag vet inte vad det innebär. Au. Ho. Hoppa. Dansa. Pausa. Yeah. Nu är det mycket cash igen. Di. Kan jag gå ner här bara? Vi kör bara. Okej. Hej kompis. Au. Confuses enemies. Snyggt. Flytta på oss. Bonk. Don't care. Yeah. Protect dash after kill. Alright. Okej, vad innebär det? nej. Det här slottet, det var svåra gubbar verkligen. Så jag är lite nervös med... Jag har ingen hygrej, det stör mig lite grann vad jag ska säga. Nej. Okej, bort. Aj. Det är lugnt. Okej, snyggt. Det är frågan om jag borde gå och heala egentligen, för att jag känner inte att jag har mycket HP, alltså. Au!
Allt gör så ont. Nej. Nej, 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 nej. Ja. Okej. Okay. Kan han hjärta? Han har ingen hjärta. Tusans elände. Hila den där. Ta så. Det blir bra. Jag har mycket protective grejer i alla fall, men ändå. Kompassen, tackar. Vi har en nyckel, så vi kan gå vidare i alla fall, men ändå. Nervösa Danne är framme. Bossen kommer vara galet svår, det känner jag på mig. Oh, nej. Danne, vad gör jag? Oh, nej. Nej! Okej, okay, det är lugnt, kompis. Au, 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 au. Bonk, bonk, bonk. Poison, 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 poison. There you go. Cheaper shops. Na, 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 na. Tack, men nej tack. Jag får hjärtan av de här, så trevligt. Ingen hjärtan. Nope. Gosh darn it. Åh, oh, nej, vi fortsätter bara. Okej, okay, vi väntar igen. Åh, oh, sweet. Vad är det här nu? Kommer vi massa... Oh, nej, nej, nej. Oh, oh, nej. Nej, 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 nej. Oh, oh, yes. Oh, yes. Åh, oh, bra. Nervös att han är framme. Ta den där, tror jag. Eller, vi byter ut den, tror jag. Nej, det är inte alls det. Stämmer för det gillar jag med. Åh, oh, kom igen, kompis. Varför har du aldrig någon heal? Varför har du aldrig någon heal för? Du måste ha ett heal. Lite hjärta. Det är för mycket begärt. Okej, här är en boss. Åh. Oh. Okej, okay, det är lugnt. Oh, oh. Okej, okay, vi kör. Wow! Oh, nej. Provoked. Nej. Ah. Men då kan man få 1000 mynt. Om det, eller om det blir en grej då, liksom. Okej, okay, gör en grej. Oh, hopp. Snyggt, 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 snyggt. Ja, yes, hjärta, tack. Åh, oh, så skönt. Bonk, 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 bonk. Yeah! Awesome, nyckel. Uff. Ja, jag kommer nog måste gå ut och heala sen innan bossen, tror jag. För det här känns inte så där jättebra. Jag får springa ut den här vägen. Han inte gillar mig, just det, den är grön. Nice. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Åh, oh, man gubbe bara. En docka. Bra. Inte vi ser dockorna. Okej. Okay. Okej. Okay. Oh, nej, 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 nej. Åh. Oh. Ingen putt. Ingen putt. Ingen putt. Ingen putt. Au. Åh. Oh. Oh. Nice. Här verkar vi gå ner. Så vi gör det. En till bossrum. Okej. Okay. Åh, oh, nej. Au. Au, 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 au. Åh, oh, nej. Bam, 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 bam. Åh, oh, yes. Åh, oh, yes. Åh, oh, vad bra. Boski! Awesome, okej. Okay. Då gör vi så här. Vi måste gå ut och heala. Ett halvt hjärta räcker nog inte så långt, tror jag. Det blir bra. Jag får och fixar lite heal grejer och sådär. Okej, okay, jag är redo. Om ni är redo så är jag redo. Jag har 2 stycken healing potions. Jag har inte full med bomber, men jag har full med pilar. Jag gjorde poison arrows på dem, för jag använder typ aldrig mina skills riktigt. Så. Nej, men det blir bra. Vi gör vår grej. Nu är det dags. Jag är redo. Oh. Jag trodde att vi skulle... Okej, okay, jag är redo. Au, min grej. Au. Kompis. Åh. Oh. Mina broskis. Nej, right, det är lugnt, det är lugnt. Ja, ah, okej okay, då. Vad gör du? Skjuter du musik på mig? Du är ju sjuk. You're shooting music at me, bruh. Oh. Oh nej, it's on the big stage. Okej, okay, vi måste förmodligen byta mellan Zelda och Link här en del. Och jag har förberett mina champions för att möta Ganon. Eller jag förbereder dem för att möta Ganon. Men nu gick alltid om pipsvängarna. Och jag vill ha tillbaka min instrument. Nej, är det min instrument? Ja, ah, okej. Okay. Mm. Jag kanske gör en ny champion. Kanske se om du är champion av Hyrule här. Förbered dig. Åh, nej. Octavio! Bom, bom, bom. Åh, jag fattar.
Okej. Snyggt. Snyggt. Åh nej. Ah! Tusan. Okej. Okay. I get it. Det är lugnt. Så vänta lite grann på Octavio här tror jag. Bunk. Yeah! Nu är det nice. Showdown. Du. Nej, det var rätt! Tusan. Okej, bort med dem. Det är lugnt. Octavio! Na. Ingen sånt där. Ingen lurendrejeri här inte. Så. Ah, Link! Snyggt. Du. Au! Au, han puttar mig. Inte okej. Di. Så. Wow. Au, jag gjorde helt fel ordning. Det är svårt. Okej. Au. Nej. Easy peasy, lemon squeezy. Alright. Åh, var kom portalen ifrån? Vad har du gjort? Åh, nej, utan min gyllene luta. Hur ska du kunna besegra grenen? Och jag har bara ett sista hopp. Okej. Okay. Come at me, bro. Frågetecken. Oh, en till portal. Kan jag leda till Cadens riktiga hemvärld? Eller vart någon annanstans? Vi går in och hoppar in. Är det en tidsmaskin? Åh, nej. Okej. Vänta, vart? Wow! Okej. Vi fortsätter tydligen bara. Det är bra. Vi kör. Är vi Dark World nu? Eller vad som händer riktigt? Allt är svårt. Skämtar du med mig, Aprillo? Au! Holy macaroni, de gjorde ont. Okej. Gå hitåt. Runt. Åh nej. Au! Är du? Jag kan inte bara dö av din poison här. Gud, vad mycket, vad svårt det är. Är det en hel Dark World också, eller? Åh, nej. Okej. Okay. Map. All right, tackar. Ta nyckel. Vi passar på allt för nyckeln. Det är alltid bra att ha, tänker jag. Holy macaroni, säger jag. Vad är det? Whoop. Au. Holy smokes. Kokiri sword. Deals 4 damage to enemy in front of you. Det här är ju för said to intense for future here. The weapon meant to banish anything in Link's path. What? A Kokiri sword. Nice. No way. Det är inte dåligt alltså. Okej. Woo! Nice. All right. Oh my god, hur långt djup går det alltså? Det är verkligen helt Dark World alltså, det här är ju helt crazy. Yes! Got him! Nu snackar vi verkligen. Oh my lord, vad är det här? Hej, kan jag få heal? Hej kompis! Hej kompis! Kan vi göra poison damage på Kokiri sword? Cannot infuse, det hade jag så gärna velat. Det här var så nice. Åh, nej. Au. Allt gör så ont här. Verkligen, det är helt galet. Au. Okej, bra. Oh, my lord. Nu blev det crazy direkt. Hej, kompis. Boink. Jag saknar mitt spjut lite grann, men jag tror att det här, vi behöver kunna göra mer damage alltså. Wow!
Alltså rockers, jag säger det. De är galna i den här världen. Du. De passar, nice. Au. Upp. Nu är frågan om vi hittar en nyckel här någonstans. Nej. Okej, bra. Okej, vi slutar med, Åh, nej. Okej, det är lugnt. Lugnt. Det är så sjukt nervös. Ser du roll? Yes. Här kan vi ha en nyckel. Eller? Ja, säg kompis. Ho. Det kommer min torture sida snart också. Då vill jag kolla vad som händer i den där specialkistan. Den där var special. Kom igen. Rocker. Johnny Rocker. Hylian Flail. With wide range to either side while moving forward. Brutal and effective, and this weapon is used only by the boldest Hylian heroes. Nice. Nu har jag varit lite vild nu faktiskt. Egentligen borde jag chilla lite grann för att heala upp mig, men vi kör på. Vi gör våran grej. Ni här. Holy macaroni, vi fortsätter. Okej. Bonk. Jag tror jag måste heala här. Jag vågar inte vänta för länge på det. Kan jag ifrån låta det ta ett slag till kanske, men... Au! Au. Okej, så snyggt. Nej. Nej, min ring förstördes! Nej. Au. Jag tror jag ska byta till jag vill faktiskt ha skjut, jag gillar den. Jag gillar nog skjutet mest. Även ta mindre skada än Kokiri Swordet. Oh my god, nu har jag ont. Ser jag ju nu. Åh nej. Du. Ta det bara lugnt. We got this. Jag gillar spjutet bara för att man kan poka på fienderna. Det finns miniboss. Gosh darn it. Är du miniboss, bro? Yes. Holy macaroni, hur djupt går vi? nej. Och nu har ingen torch heller. Kan vi få någon sorts torch av någon av dem här, det ska vara snällt. Nej. Okej. Au. Okej, det är lugnt. Torch? Yes, en torch. Okej, kom hit. Nej. Yes! Så bra. Nej. Nu snackar vi direkt att det här blir nervöst alltså. Holy smokes. Okej, jag måste verkligen chilla. Nu är det farligt läge här. Nej. Okej, bort med dig. Bra. Okej, chilla. Nej. Jag är burned. Nej. Nej. Går man till honom kanske, kan gå upp här då. Okej. Struntar honom, nu struntar vi den gubben. Och så gå till killen här inne. Om vi har tur så har han någonting bra. Putta ner den där kanske. Han följde efter den här killen, bra. Got him. Nej. Så. Yes. Nej, jag dog! Nej! Annoying. Så irriterande. Ja. Men hörni, det gör vi så här. I nästa avsnitt, då är jag tillbaka på samma ställe. Jesus, vi får pengar för det där. Så kan det gå. Och i nästa avsnitt fortsätter vi på samma ställe. Och jag går till djupt igen. Och sen så, då kör vi på. Det blir awesome. Tack för att du hittat. Nästa gång, det är jag som heter Anna. Hej då!